هربة تكنولوجيا سيرت يعني راح فوقك إن بقمت بس أنا لأنك ما يوجدت لو كده جت مكة فتولب ترمى بس أصوك تيرى من لاري را ولسيبتم بس كما يتواصل كان من لله سيستر تندرا قمت معي och sova hos mig faktiskt. Och vi har bestämt den tiden när vi ska göra det med Sara. Och den här dagen är ju som TV igen faktiskt. Victoria har alltid musik 13:45 varje måndag. Men den här, hur blir det? Victoria har musik. Victoria har musik varje måndag 13:45 faktiskt, så missar den här dagen. Det var sant faktiskt, jag har det. Och mitt schema är fullspäckat egentligen. Jag är på Hällberget måndagar, onsdagar och fredagar. Och Friskis och Svettis tisdagar och torsdagar. Och Max Café på tisdagar. Och så har jag dans på kvällen på tisdagar och VIP på onsdagar och jobbträning två gånger på torsdagar, för jag har ju jobbträning också. Bara sån sak. Så jag har ju följt upp. Den här helgen är här. Eller idag jag är här från igår till idag. Och idag kommer ju till en hem till mig som är hos mig. Faktiskt. Och nästa vlogg är en av det vi dock. Den hittar han alltid faktiskt. Så jag brukar alltid ha Heine. Förhållet Heine. När det är jul att göra. Jag kan alltid göra det igen. Det är faktiskt. Jag brukar alltid ha julstrumpa. Faktiskt Heine. För förhållet. Jag ser bara det. Glömde på min i alla fall. Och har till idag nu. Och så gott hjälpa. Ses. Vi är på en gång. Ses. Godnatt.